Elin Holmqvist har lurat. Hon har gått och klurat. Hon är en fett jävla hora. Kom och klora. Ska få din mun att snora. Hon är jävla idiot, lej boy, 50-50. Hon gillar transkillar och pojkar och kvinnor. Helt syk, hon sprang från mig. Jag tänker sparka i röven direkt. Men, vad säger du också? Fuck Åland. Fuck polisen. Ja. De lurar mig, jävla idioter. Hon kommer få problem. Jag knullar hennes mamma. Då ska man stamma, visst det är så. Då ska man... Leif slutar jobba klockan 6. Då ska han komma till E och H6. Så är det bara populärt.